Hejsan allihopa. Nu är klockan 07.32. Jag och Jonas ska åka till tåget om en halvtimme ungefär. Vi ska till Stockholm den här helgen och spendera tid med varandra. Vilket ska bli jättemysigt kul. Så jag tänkte att ni ska få vara med när jag vloggar. Hoppas ni tycker det blir lika kul som vi. Så, nu sitter vi här på Resecentrum och väntar på tåget till Stockholm. Som går 08.39 och klockan är typ 08.13. Så det blir bra. Nu sitter vi på tåget och ska åka mot Stockholm va? Så, nu sitter vi på pendeltåget som ska ta oss till Solna och Mall of Scandinavia. Där vi ska ha vårt första stopp då. Var och hoppa lite tänkte vi. Nu sitter vi på T-centralens tunnelbanestation och ska åka till Kungsträdgården för att vara lite i city liksom och kolla. Nu är klockan 15.51 och vi har precis checkat in vid hotellet, eller på hotellet. Ja, det är ett litet mysigt rum så här, enrums, simpelt bara. Men vi ska väl ligga här och chilla. Så vi gick ut och åt på Pitchers nu för vi var sugna på det. Vi har precis varit och ätit på Pitchers och kommit tillbaka till hotellet igen. Och ska snart ta oss vidare till hotellens terrassbar och ta någon drink och någon efterrätt tänkte vi. Så det är vad som kommer hända nu. Just nu sitter vi på plattan och väntar. Yes. På våran spårväg City. Som ska ta oss till Tekniska museet. Så det är det som händer nu. Precis. Den går 12.30, klockan är ungefär 12.15 kanske. Så vi är snart dags att åka till Tekniska museet där vi ska spendera dagen idag. Det är det vi har planerat i alla fall. Och där dog min mobil så jag kunde inte filma mer. Men vi var bara på Tekniska museet och liksom tittade på de olika utställningarna och hade det bra. Så det var väl det. Så åkte vi hem. Om ni gillade videon får ni gärna trycka på gilla-markeringen. Så får ni inte glömma bort att prenumerera. Så får ni ha det bra. Så ses vi i nästa video. Hej då!